Om du känner dig bekväm med kommentarverktyget i Word så kan du mycket väl ladda hem alla arbeten från en inlämningsuppgift, kommentera dem i Word och sedan ladda upp dem igen. Förutsättningen för att det ska funka är givetvis att studenterna har lämnat in i Word-format. För att göra detta så går du till uppgiften, alltså öppna själva uppgiften. Och här ute i kanten hittar du länken Ladda ner inlämningar. Och sen får man vänta en liten stund för att de hämtas och komprimeras. Och sen föreslår datorn var jag ska spara de här inlämningarna. Och det spelar egentligen ingen roll var man sparar dem. Jag tar och väljer hämtade filer. Det brukar jag välja. Och här har jag nu de nedladdade inlämningarna. Och nu är det superviktigt att jag inte börjar jobba i dem med en gång. Utan först måste jag extrahera de här filerna. Och det går att göra på flera olika sätt. Jag ska visa ett sätt som brukar fungera på Windows 10. Och det är att när jag har hittat inlämningarna så klickar jag på extrahera här uppe. Och sen väljer jag extrahera alla. Och då får jag välja var någonstans jag vill packa upp dem. Och jag kan ju givetvis packa upp dem till samma plats där jag sparade ner dem. Men jag kan också välja att bläddra och spara dem någon helt annanstans. Och här kan jag till och med välja att jag vill skapa en ny mapp och lägga dem i. Så jag högerklickar och väljer ny mapp. Och när jag har döpt den mappen så ser jag till att klicka på den. Och så klickar jag på välj mapp här nere. Då är den vald här. Och så klickar jag på extrahera. Och så hade jag bakat för att jag ville öppna mappen också när jag hade extraherat. Och jag kan se att mappen är uppspackad för det står inte längre någonting om att extrahera här uppe. Som du ser så är varje fil märkt med studentens namn och sen kommer en kort kod och sen kommer studentens eget filnamn. Det är jätteviktigt att inte ändra någonting i filnamnen. Utan du måste behålla exakt de filnamnen som du har fått av Canvas, annars så kommer det inte att fungera. En annan sak som jag ser här är att det är ganska många av mina studenter som har lämnat in Word-filer. Men det är också några som har lämnat in textfiler. Och de kommer jag tyvärr inte kunna jobba med på det här viset utan det måste vara en inlämnad fil. Så det är bra att tänka på redan när man konstruerar uppgiften. Eller när man instruerar studenterna så att man får in ett material man kan jobba med. Men nu kan jag alltså öppna alla de här Word-filerna och skriva kommentarer i dem i Word. Och när jag har skrivit en kommentar så bara sparar jag utan att byta filnamn på den. Sen kommer det riktigt eleganta. Nu ska jag packa ihop det här paketet igen och skicka upp det till Canvas. Det här går också att göra på flera olika sätt, men detta sättet bör fungera för alla Windows 10-datorer. Jag går ett steg tillbaka i mappvägen så att jag ser själva mappen här. Och sen högerklickar jag på mappen och väljer skicka till komprimerad mapp. Jag kan skriva ett annat namn för den komprimerade mappen eller så kan jag bara låta den heta likadant som den gjorde förut. Det viktiga är att jag kommer ihåg vad den heter och var den ligger och att det är den här zip-filen som ska till Canvas. Och nu går jag tillbaka till Canvas och så ser jag till att jag öppnar samma uppgift som jag hämtade uppgifterna från. Och i och med att jag har laddat ner inlämningar så får jag också en länk för att ladda upp dem igen. Och här ska jag välja en fil och då är det alltså viktigt att komma ihåg vilken fil det var jag gjorde. Det var den här inlämnat.zip. Och så tar jag och laddar upp den filen. Och då talar Canvas om för mig vad den har lyckats göra. Den talar om vilka studenter som har fått sin kommenterade fil tillbaka. Och den talar om att textfilerna har den inte gjort någonting med. För mig som lärare, om jag verkligen vill kontrollera att det här har funkat, så kan jag gå in i SpeedGrader. Och så kan jag välja en student. Och här längst ner ser jag att den kommenterade filen har blivit bifogad. En student kan hitta den bifogade filen på lite olika vis. Dels kan studenten gå till omdömen. Och här ser studenten att det finns kommentarer för uppgiften.
Och om studenten klickar så finns det länk för att ladda hem den kommenterade filen. Studenten kan ju också gå direkt till uppgiften och då ligger den bifogade filen här i kanten.